bolleflyndre. Tjoho, se vad jag fant. Två papperbollar. Lite lim på kanten, men inte runt hela kanten. Och sätter dem samman. Så byter jag till en som är törr. Nästa steg är maling. Blå. Och här är en törr. Så öppnar jag upp en liten öppning där hvor jag inte la på lim. Se, det blir till fine fiskeläppar och de malar jag röd. Så tar vi en lyseblå maling och blandar den ut i lite vatten så att den är lättare att spruta på flyndra. Flotte fläckar. Och här är en som är törr. Nästa steg är att tegna och klippa och lime på någon flyndredelar. Först finner. Så tunga. Och så ögon. Kan du se flyndra nå? Vi sätter den på. Fin og fjong, flyndrefar. Og her kommer mor. De er helt like.